on my turn. Ta vidare båten ut mot havet och försöka hitta en bra plats för en natt. Att det är vädret, det var väl sisådär idag, men vi försöker. Jag tror vi får vända här. Försöka lägga till här då. Hitta någon bra ställe. Börja göra fast båten så att den ligger säkert och ta oss in här i terrängen, hitta några bra träd i regnet. Så, nu går vi. Ja, det blir förhoppningsvis myggfritt. Jag känner väl att jag behöver byta byxor och skor innan jag börjar och sätta upp mitt camp. Ja, har du bestämt dag? Jag tror att här ska vi få upp våran tarp och hammock. Fläkta bra. Ja ni, det går ju inte asbra, men vi kämpar på här i vinden.